Hej och välkomna ut i skogen igen. Idag befinner vi oss söder om Siljan, som många andra gånger. Vi befinner oss faktiskt väldigt nära den platsen vi var i januari. Vi ska faktiskt gå till exakt samma slogbord och övernatta där i natt. Så jag tänkte att vi skulle laga lite schysst mat och kanske summera året som har gått. Och så tror jag att jag är skyldig er en förklaring till varför det inte blev någon video i oktober. Nu är det faktiskt så att jag har till och med burit ut ved den här gången så att jag ska få en väldigt skön kväll. Anledningen till det och till att det inte blev någon video i oktober är faktiskt för att jag skadade foten. Så jag har inte riktigt kunnat gå ordentligt de senaste 4-5 veckorna. Och jag gjorde ett försök med den här videon förra helgen och många saker gick fel. Men en av sakerna var att jag kände av den mycket mer än vad jag trodde att jag skulle göra. Så jag lugnade ner mig lite inför den här helgen. Och jag tänker att vi har det skönt istället. Och så kan jag sikta på att ta nya tag i december. Men det är anledningen till att det inte varit någon video i oktober. För jag kunde helt enkelt inte gå. Det som är bra är att jag lyckades ta mig ut och övernatta ute i alla fall. Så jag har fortfarande mitt år under kontroll. Ja, om jag skulle försöka summera det här året lite grann, så skulle jag kunna dela upp det i 2 kategorier. Dels så skulle jag kunna prata om vad jag har lärt mig när det gäller att göra videor när man är utomhus. Och där har vi de 2 stora som är kyla och mörker. De 2 sakerna som verkligen påverkar när jag är ute och filmar är faktiskt mest påtagliga under vinterhalvåret, som nu. Problemet vi har idag är att det är mörkt. Det blir mörkt vid 4. Det kommer vara mörkt till klockan 9. Då blir man väldigt begränsad i vad man kan göra. Jag har inte så mycket jag kan filma förutom sådana här saker. Jag kan inte filma ut i skogen. Jag kan inte ens filma djur om det skulle komma några, för de syns inte. Det andra där är kyla. Jag har märkt att batterier, lampor, allting sånt som behövs för att det ska bli bra tar stryk så mycket när det blir kallt. Så det är de 2 sakerna jag tar med mig när det gäller att göra filmer. Men det jag tar med mig när det gäller friluftsliv är desto mer. Jag känner att jag verkligen har lärt mig från våren, när det var riktigt kalla nätter, att alltid vara beredd på att det kommer köldknäppar på nätterna. Det har verkligen hjälpt mig att inse att jag måste ha med mig mer grejer än vad jag tror för det mesta. Bara för säkerhets skull. Så att man inte kommer i en situation som jag gjorde i januari och februari när jag frös otroligt mycket. Den andra är faktiskt tvärtom. Det har med värme att göra. Juni och juli var det 30 grader varmt när jag var ute. Jag insåg att man orkar väldigt mycket mindre än vad man tror när det är så varmt. Och att man måste dricka så fruktansvärt mycket vatten för att hålla jämnt med det man gör av med. Jag har ju såklart varit medveten om det förut, men jag känner ändå att speciellt när vi var i Jämtland i 6 dagar så gjorde det sig verkligen påtagligt hur viktigt det är. Den tredje, den har jag nog fått med mig idag. Den här gången skulle jag ju lyxa till det lite, så jag bar med mig ved ut. Och jag har insett efter bara 1 timme med eld att jag har tagit med mig alldeles för lite.
Så det är någonting jag tar med mig. Jag behöver alltid minst dubbelt så mycket ved som jag tror jag behöver. Men det är väl en summering av det här året. Det kommer att bli en utenatt i månaden året runt. Jag har bara december kvar efter det här och det ska nog gå bra. Jag är väldigt glad att jag har gjort det här. Jag är osäker på om jag kommer hålla i det 2026. Men det har absolut varit ett av mina bästa friluftsår i hela mitt liv. Så där då var det inte så mycket mer kvar att göra än att krypa till kojs. Veden är preppad så att jag kan fylla på lite här nu på kvällen, men det kommer inte räcka över natten. Men det ska inte bli mer än någon enstaka minusgrad, så det ska nog gå bra ändå. Så har jag en till hög preppad för morgonen så att jag kan göra i ordning frukost och så. Ja, klockan börjar närma sig 8, så det är väl 12 timmar ungefär innan det börjar bli ljust igen. Det är också ett av de lite unika inslagen med att vara ute i naturen på vinterhalvåret, och speciellt så långt norrut som vi faktiskt är i Sverige. Vi får väldigt långa mörka nätter. Men det gäller att anpassa sig, och jag skulle säga att man blir van det, men det tar ett tag att faktiskt bli van det. Men dags att gå och lägga sig. Vattnet fryser direkt. Tyckte det var lite kallt. Ja, det här gjorde jag bra. Kommer snön. Så där då. Då rör vi oss tillbaka. Kul att vi fick lite snö också. Det var snö här så sent som förra helgen. Och jag gjorde ett försök att övernatta då, men det var 2 grader varmt. Det var väldigt mycket snö. Och allt skulle ner på mig. Så jag var så blöt så att man skulle kunna tro att jag hade simmat. Så jag valde faktiskt att knalla hem. Utöver det så hade jag inget batteri i någon av mina lampor heller. Så nej, det var ingen bra vända. Men det här var succé. Nu går vi in i vintern. Och jag har planer för nästa år också. Men jag tänker att jag väntar med att presentera dem till december. Ja, det var faktiskt allt vi hade tid för den här gången. Tyckte ni om videon får ni gärna gilla den och prenumerera på kanalen. Till nästa gång.